Hej och välkomna till det här frukostseminariet arrangerat av Tankesmedjan Futurion. Rebecka Plantell heter jag och jobbar till vardags som projektledare här på Futurion. Och jag kommer fungera som en samtalsledare idag. Och vi har gett det här samtalet rubriken Generation Genväg. Hur ser unga på organisering och på ledarskap? Och det är precis vad vi ska försöka att reda i under den här dryga 45 minuten som vi har tillsammans. Hur ser den unga generationen på organisering, på föreningsliv, ledarskap? Och hur enkelt är det egentligen att översätta de här kunskaperna mellan det digitala och det fysiska delen av livet och föreningslivet, arbetslivet? Vi kommer också resonera kring vad det betyder för just arbetsliv och föreningsliv i framtiden. Vad kan vi lära oss? Vad kan vi ta med oss hem till våra olika organisationer och sammanhang? Det här seminariet spelas in och kommer att finnas att ta del av i efterhand på Futurions kanaler. Och det är inte jag som kommer stå här och hålla låda riktigt hela tiden. Med oss idag så har vi tre stycken experter på de här områdena. Vi har dels Ann-Therese Enarsson som är vd på Tankesmedjan Futurion. Vi har också Evelina Maro Färbrasch som är ordförande i Sverok, Spelhobbyförbundet. Och Anna Erlandsson som är en erfaren community manager och nu på företaget The Gang. Men innan resten av panelen dyker upp här tillsammans med mig så börjar vi hos Futurion och jag hälsar Ann-Therese Atte varmt välkommen att presentera lite nyckelinsikter ifrån Futurions rapport Generation Genväg. Varsågod. Just det. Tack så mycket. Tack för att ni har kommit hit idag. Ja, vi ska ta språng utifrån den här generation genväg som vi väljer att kalla de här, den här generationen som är född ungefär runt 2010. Man ska väl säga att de yngre tonåren ungefär nu då. Och varför väljer vi att titta just på dem eller generationer överhuvudtaget? Ja, men det är många av er redan bekanta med, det vill säga att man, vill man veta någonting om framtiden så är det rätt bra att ha koll på de som kommer befolka den. Det vill säga vilka värderingar är det som grundfäst och liksom sätts tidigt, vad har man för normer och attityder och så vidare. För att ha span på och snappa upp trender och vanor och så vidare. För att de här värderingarna, de sätts ju väldigt tidigt i livet och så ligger de ganska som en bojsten fast under ganska lång tid i resten av våra liv. Så att ha koll på värderingarna ger ganska tydliga signaler och ledtrådar framåt. Mm. Och rapportskribenten till Generation Genväg, den har vi här ute rapporten att ta del av. Men vi kan också ta del av rapportskribenten här i live också. Ställ gärna frågor till honom sen. Anton sitter här i publiken, annars är han föräldraledig just nu. Men jag tror att nu haffa honom när ni egentligen har honom här. Men så får jag se om jag säger rätt saker nu då, Anton. Det här är i alla fall en generation genväg som vi kallar dem. Jag ska förklara varför vi kallar dem så. Andra kanske skulle benämna dem generation alfa. Ja, vad har de växt upp i? Vad har de präglats av? Ja, de har präglats av en stark ekonomisk oro. De har präglats av en pandemi, inte minst. Krig i Europa och klimatkris. Det här förstås sett det är ganska tydliga grundvärderingar om trygghet och stabilitet som väldigt viktigt för den här generationen. Man kan se inte riktigt lika mycket självförverkligande i den här generationen om man jämför med tidigare generationer då. Och ska jag summera lite snabbt vad vi har hittat hos den här generationen så är det, så skulle jag säga, förutom trygghet så är det också att man har höga förväntningar om en hög lön den dagen man kliver ut i arbetslivet. Det ska vara bra betalt, hörni. Och det kan väl de flesta av oss skriva under på, va? Ja. Men det som är lite roligt, eller eye-opener om man säger så, det, eller ögonbrynshöjare kanske jag ska säga, det är att man samtidigt säger man, ja, hög lön, självklart, men helst inte så höga krav. Liksom låg motprestation. Och så kan ju vi då säga, som är i arbetslivet, liksom grattis, försök att få ihop den ekvationen. Men jag tror att vi ska vara lite ödmjuka där och fundera på vad är det för någonting det står för? Vad betyder det egentligen? Och kanske är det så att de faktiskt har sett någonting som inte vi vet om än, en genväg.
helt enkelt. Man vill fortfarande ha mycket balans mellan fritid och arbete. Det har vi sett i tidigare generationer också. Det är fortfarande viktigt. Däremot så ser vi någonting lite nytt också. Det är att jämställdhet, klimat, miljö, antirasism värderas lägre också av tjejer i den här generationen. Om vi jämfört med generation Z till exempel, där de här värderingarna var väldigt tydliga och mycket starkare. Ja, det tål att tänka på. Och det här är också en generation, ska vi säga, som vi ser tydliga spår kring, att det är en mer materialistisk generation. Det är pengar och prylar som spelar roll. Nu är några som har barn i den här åldern och nickar lite instämmande, ser publiken. Det är en mycket konservativ generation, ser vi också. Ja, det här är förstås en önskelista som kan för oss verkar svårt att få ihop, men det här är en generation som ändå har växt upp i en tid där man har fått lärt sig mycket att det är life hacks som gäller. Man har utvecklat en snarare liksom en hackermentalitet i mångt och mycket. Man har också präglats av liksom do it yourself mentalitet i den här generationen. Det är med det de kliver in i vuxenlivet. Och då tänker vi att ja, men man är lite otålig. Man vill hacka sig fram, liksom ta den snabbaste, liksom hitta genvägar in i vuxenlivet, genvägar i arbetslivet och så vidare. Och de kanske har hittat massa genvägar, eller kommer göra det som vi ännu inte ser idag. Så det är stort sett, om jag bara snabbt berättar lite grann om vad vi har sett i den här generationen. Vi ska inte gå in jättemycket på det idag, men någonting som också fastnade för det var synen på utbildning, att skola och utbildning inte alltid upplevs som det, att det liksom har betydelse eller väldigt mycket värt för att kunna få ett rikt och bra arbetsliv. Det kan vi djupa i ett annat seminarium kanske. Mm. Jag ska bara visa två frågor snabbt här då, som visar tjäna pengar, snabba cash helst. Mm. Vad som är viktigast för dig just nu, svarar man, tjäna pengar. Ganska utmärkande mellan generationerna hur man tänker där. Mm, och så sjunker det, skaffa mig en utbildning och göra resultat i skolan har sjunkit däremot. Mm. Och så har vi nästa här då. Ja, hög lön sticker ut ganska kraftigt. Mm. Så det är mycket kort summerat ett extrakt ur den här väldigt insiktsfulla och inspirerande rapport som jag hoppas att ni tar del av. Men idag ska vi faktiskt fokusera på en annan rapport, eller hur? Ja, men precis. Och tack så jättemycket till dig, Atte, för den snabba genomdragningen. Den här rapporten finns ju dels att hämta utanför lokalen, men också att ta del i sin helhet på Futurions hemsida. Tack så mycket, Atte. Nu ska vi snabbt över till nästa intressanta rapport. Och jag välkomnar Maro upp. Ja, Evelina heter jag, men de flesta känner mig som Maro. Och jag är förbundsordförande på Sverok. Och de som inte vet vad Sverok är, så är vi en ungdomsorganisation som jobbar med barn och unga och egentligen alla åldrar när det kommer till just spel- och nördkultur. Så jättekul att få vara här. Och jag ska prata lite om den här rapporten idag, som heter Ungt digitalt ledarskap. Och det är en undersökning och en rapport som vi har gjort tillsammans med Postkodstiftelsen. Där vi egentligen undersöker vad är det unga tycker om organisation och ledarskap. Och den här finns att läsa helt gratis online på vår hemsida. Och man kan även gå in på infobanken.svero.se och då kan man hitta alla våra rapporter. Det finns fler att läsa mer än den här. Men ja, ungt digitalt ledarskap. Det som ligger lite till grund av det här är ju att vi har väldigt många barn och unga som organiserar sig och också digitalt organiserar sig. Och det är en trend vi har sett och vi pratar lite om det här, vad är det barn och unga präglats av, och där tog vi upp till exempel pandemin. Där fick ju barn och unga verkligen känna på hur det är att leva lite isolerat och online.
Det vi har märkt är att våra unga bildar egna föreningar, fast inte i den föreningsstrukturen vi är vana vid, med att man har ett årsmöte och man sätter sig ner och skriver långa protokoll, någon ska vara firmatecknare, utan istället så skapar man online-communities som då skulle vara precis som en förening, för det finns ledare, det finns medlemmar och det ser ut precis som en förening, förutom att de inte riktigt är en förening. Och vi vill ju ta vara på det här såklart och se lite hur organiseras unga och hur liksom viktigt tycker de att det är. Någonting som vi liksom vill lyfta upp speciellt med det här är ju att det är unga som kan det här. Det är ju de vi vill lära ifrån och att det är de som är experter på det här området. Och någonting jag vill skicka med från de här intervjuerna är lite små citat och så. En av de som har varit med i det här, eller flera av de som har varit med här, är mellan 15 till 20 år. Det är ungefär 13 stycken unga ledare. Och det de liksom vill skicka med är att ledarskap handlar inte om att ha status och vara liksom den bästa, coolaste. Utan istället handlar det om att inspirera andra till att göra saker och att hjälpa till. Ni ser flera stycken fancy ord här nere som kanske inte alla känner igen. Men där har vi guild leaders, moderatorer, admins, serverägare, staff och till och med ungdomar som kallar sig själva för HR. Vilket är helt fantastiskt. Och det här är då flera av de begrepp som förekommer i de här onlineforumen. Där de liksom försöker då separera vilka är det som hjälper till, vilka är det man kan ställa frågor och vilka är det som ser till att det här är ett schysst klimat att vara i. Och det är liksom 15-åringar som är HR helt enkelt. Fantastiskt. Vart är det de hänger då? Jo, online först och främst. Men någonting som vi ser en väldigt stark trend av är att barn och unga umgås i ett forum som heter Discord. Handuppräckning, hur många känner till Discord? Bra! Vad glad jag blir! här kan du ha jättestora communities med flera tusen medlemmar. Och då måste det ju vara viktigt med roller för att strukturera upp den här mötesplatsen. Och många av dem som vi har intervjuat säger också så här, vad ansvarar du för? Och de svarar, vad jag är inte ansvarig för. De här digitala plattformarna är liksom väldigt viktigt för dem. Det är deras day-to-day life helt enkelt. Det finns röstchattar, det finns textchattar. Det är allting från att snacka om vilka tåg som är coola fram till spelevent och meetups på konvent och så vidare. Så att det är ju lite som en fritidsgård där de själva bestämmer vad är det som ska hända och det är på deras villkor. När vi pratar om just ledarskapsrollen så har vi frågat mycket så här, vad är det som utgör dig till att vara en ledare? Och då är det lite så här, ja, ledare och ledare, jag är ledare verkligen. När vi ser över vilka som har ledarrollen så är det väldigt platt hierarki. Det är liksom ingen omröstning eller någon demokratisk röstning om så här, vem ska vara servermoderator, utan det är den som tar initiativet och säger, jag vill göra någonting. Och hur man kommer till de ledarskapsrollerna är egentligen bara att du visar intresse och säger så här, jag skulle vilja vara med och arrangera det här nästa gång. Och de bara, då får du göra det. Fantastiskt. Så de har liksom en egen plats för rekrytering och engagemang. Och de flesta som går in i de här rollerna är sådana som aldrig har gjort det förut någonsin. De är så här, ja, jag har aldrig hållit i en tävling, men det låter ju kul. Så det kan vi göra. Så man går in med väldigt liksom låga förväntningar på att någon ska prestera. Och det som de tycker är väldigt viktigt också att det är inte det här statussymbolen, utan det är så här, det här är inte min server som ni får vara på och hänga, utan det här är våran. Det är våran mötesplats. Vi skapar det här utrymmet tillsammans. Så väldigt mycket samarbete. Och då även stora grupper som har hand om hela. Men även små grupper som, det finns ett modteam på 3 personer som modererar just den här chatten om det här forumet. Eller de som arrangerar evenemang här och alla får egentligen chansen att vara ledare om de vill det. Det är lite många av de unga som har sagt att man måste ge alla benefit of the doubt. Att alla får chansen att försöka vara ledare. De tycker också att det är väldigt viktigt med just medlemsinflytande. Att alla ska få chansen att tycka och tänka. Och ofta i de här communities så finns det möjlighet att bara skicka in förslag och så tas det upp. Och alla har möjligheter att påverka den plattformen man är på. Och då är det ju, snackar vi ju flera tusen ungdomar på en och samma plattform. Jag har ett citat med mig här.
Man ska inte tänka att man är mod. Mod är då moderator, för de som inte vet. För att det är en statussymbol eller för makt över andra. Utan mer för att man kanske vill och kanske vill göra sin egen server en lite större tjänst. Och ja, gör det inte för dig själv utan för andras skull. Vi pratar lite om det här nu med hög lön och inte så höga förväntningar. Och det känner jag lite igen. För att det som ofta kommer åt är att alla de här unga engagerar sig så väldigt mycket i just de här frågorna. Men att det kanske sen av vuxenvärlden inte riktigt tas på allvar. De har HR, men det är så här, haha, okej, HR, vad roligt. Fortsätt ni att göra er lilla lek. Då förstår jag att man kanske inte kommer in med så mycket höga förväntningar om ingen tror på hans kompetenser. Så i den här då så samlar vi de olika kompetenser som kommer fram och lite förklarar hur barn och unga organiserar sig. Och då kommer vi fram till att samarbete med andra och medlemsorganisering är stora kompetenser som barn och unga får när de har hand om de här forumen. Men också bemötande och lyhördhet. Man är vän men man är också en professionell ledare. Man måste skapa den här tryggheten att lita på att alla här inne sköter sig. Och att alla vill att den här platsen ska vara en trygg mötesplats för alla. Det kommer då vidare in på kommunikation och det faktum att man är en community manager i väldigt ung ålder. Mm. Ja, men stort tack för den här presentationen. Jag har lite korta frågor till dig så här på uppstuds. Vad skulle du säga av de här då, dolda kompetenserna eller ledarskapsförmågorna? Mm. Hur jobbar ni med att översätta det till mer traditionella ledarskapsroller? Utifrån att vi har haft det här projektet då, så har vi också då fått träffa många av de här ungdomarna. Och det som har varit huvudnyckeln är väl egentligen att de unga ska våga tro på sina kompetenser och våga erkänna att så här, det jag kan och det jag har lärt mig i det här är viktigt. Någonting som är liksom ständigt återkommande är väl att de tycker att det är liksom meningsfullt, men i vuxna ögon så är det inte betydelsefullt. Mm. Och då blir det att man vill inte skryta om det. Och man säger så här, ja men jag är mod för en Discord på 4000 mamma. Och de bara, åh det är där jag har hört massa hemska grejer. Ja, och då blir det så här, nej då, ja men precis. Och då vill man ju så här, ja men då kanske jag inte ska berätta om det så mycket. För att det är ju bara dåligt ändå. Just det. Så det vi vill göra är ju liksom att konvertera till att visa alla de kompetenserna man får för att engagera sig i onlineforum och lite kunskapshöjare i de vuxnas ögon. Och där handlar det mycket om att så här, lyssna, använda bra termer och kunna lyfta upp då sådana här online-communities som då bildar föreningar hos oss. Vi hade en intervjuare som sa, när jag hade mitt eget community så lyssnade de inte så mycket. Sen när jag sa att jag hade bildat en Sverok-förening av det communityt, helt plötsligt då blev det viktigt. Ja. För då var det en förening som var inblandad. Just det. Men egentligen var det ingen skillnad för ungdomarna som engagerar sig. Nej, men och jag är lite nyfiken på det här med skillnader mellan traditionellt föreningsliv med liksom stadgar och årsmöten och sådär. Och den här lite nyare, mer snabbfotade formerna av digitalt engagemang. Alltså, är det någon skillnad? Egentligen inte. För att när de väl kommer till oss och vill starta en förening, då måste man ha stadgar och någon måste vara ordförande. Och det är lite läskigt och sådär. Men sen när man väl liksom kommer igenom den formella biten, då är det precis som att fortsätta som vanligt. Mm. Och om inte annat att ungdomarna lär sig mer saker. Så här, vad är firmatecknare? Och det är då man liksom kommer i kontakt med de här andra grejerna i civilsamhället som kanske också ger en mer erfarenheter. Och man kanske upptäcker att shit, det fanns inte bara Sverok, det fanns andra organisationer jag kan engagera mig i. Mm. Det som är skillnaden är väl att när man tar det steget att bli en förening är väl då också man upptäcker hur icke-mottaglig vuxenvärlden och liksom Sverige är för just online-rörelsen. Mm. Där kommer man på att så här, oj shit, men organisationsnummer och bankkonto, företrädare och alla de här grejerna som helt plötsligt blir ett hinder för ungas organisering. Mm. Och där ser vi då att då är det mycket lättare att driva sin Discord-server utan att ta hjälp av kommun eller få bidrag och liksom lösa det på egen hand. Ja. För att det finns inte bra och liksom underlättade sätt för barn och unga att organisera sig online. Mm. Och det är väl mycket om okunskap. Mm. Ja, men jag förstår. Tack så jättemycket. Jag tänker att vi har kvar dig här. Och så välkomnar vi upp också Anna Erlandsson och Andres Atte från Futurion som får joina här uppe. Så ska vi ha ett
litet samtal allihopa tillsammans. Nu har vi liksom fått en kunskapsbas i det här samtalet med två stycken intressanta rapporter som har lite olika perspektiv på det här med ungas drivkrafter och engagemang. Och sådär. Och jag tänkte vi börjar hos dig, Anna, som ju har ett superspännande jobb som community manager. Jag vet inte om alla är bekanta med titeln, så kan vi bara börja där. Vad, en community manager, vad gör man då? Ja, och det är ju väldigt olika från jobb till jobb. En community manager kan på vissa jobb vara den som har hand om sociala medier, på vissa jobb vara den som har hand om event eller influensamarbete. I mitt jobb, nuvarande jobb som community manager på The Gang, så har jag hand om vår Discord-server bland annat, och helt enkelt har hand om vårt community, de platser där vårt community faktiskt är och pratar. Men också sociala medier för att också så här dra in fler folk som ska hitta oss. Så jag kan säga att community manager, oavsett liksom vilken roll den har på företag, det är liksom sociala medier, influencer-event, är helt enkelt att vara en brygga mellan då kanske ett företag eller en förening och de som faktiskt är intresserade av det man gör. Så det är mycket det som jag kan säga en community manager är, att vara en brygga mellan, mellan det som man ger och det som, och de som då spelar i det här fallet. Mm. Ja, intressant, för ni fokuserar mycket på, det är liksom en spelcommunity, det är mycket Roblox, mycket ja. Unga. Ja, men riktigt unga kids liksom. Väldigt unga. Ja. Men, och i den världen, liksom, i ditt dagliga arbete, vad skulle du säga är viktiga så värderingar och vilken kultur är viktig att skapa för dig för att liksom de här unga ska vilja och välja engagera sig och stanna kvar? Mm. Men som du säger, vi sysslar ju liksom mycket med Roblox-spel och det är väldigt unga människor som spelar de här spelen. Och för oss är det ju viktigt liksom att så här, vi har ungefär 20 000 på vår Discord-server som kommer in som är från hela världen. Så det är många olika värderingar, många olika språk som möts. Även för att försöka säga att nu tar vi engelska så alla kan hänga med. Och det som är viktigt för oss är liksom att se till att den här kulturen som vi skapar är att det ska vara välkomnande. Det ska vara inkluderande. Det ska vara högt i tak, men framförallt ska det också vara så här att de unga som kommer in på vår server ska framförallt känna att de kommer in i ett rum där det inte sitter massa vuxna. Alltså vi som sitter från företaget och liksom community manager, de ska inte komma in och liksom känna att ja, men här kommer vi in, sitter massa vuxna och säger exakt hur vi ska vara. Vi försöker med att vara lite flugor på väggen, så hoppar vi in och bara ja, okej, kom ihåg de här grejerna, kom ihåg våra regler som ni har klickat på under när ni gick med på servern. Och genom att liksom ha den här liksom dynamiken att vi inte går in och pekpinnar vad folk ska göra, men också är lite fluga på väggen, så försöker vi sprida värderingen att vi ska vara snälla, vi ska vara schyssta mot varandra, vi ska skapa ett klimat där alla känner sig välkomna. Det ska vara också så här att hur man snackar med varandra, liksom att men när man spelar mycket spel, och särskilt när man är kanske lite ung och man kommer in och bara det här funkar inte, ingenting är bra, allting är pest, den här personen har gjort något hemskt, man bara okej, vi förstår. Helt valida känslor. Och, då försöker vi vara så här, vi hör dig, vi ser dig, men hur kan vi snacka om det här på ett bra sätt? Och liksom då sprida lite mjuka värderingar och framförallt som, hej, man kan sammanfatta att vi försöker se att folk är schyssta mot varandra. Och att det är det här liksom att de sprider vidare. Och det märker vi liksom att det gör, för att vi har som tragglat in det här. Liksom. Vi skriver inte långa wall of text, vi bara säger hej, kom ihåg att vara schysst. Mm. Liksom. Liksom, snacka med andra som du vill att andra ska snacka med dig. Mm. Och vad skulle du säga, vad är det som gör att vissa digitala gemenskaper funkar och att andra inte funkar? Alltså jag skulle säga det som gör att digitala gemenskaper funkar som jag har sett, det är att vi är där spelarna är. Det är det, liksom det främsta. Som Evelina sa, liksom, Discord är en superstor samlingspunkt för unga som spelar. Och vi gjorde väl tidigt ett val att ja, men det är klart vi ska ha en Discord-server. För det här de är. Sedan så kan det vara lite grann så här, vi kan sitta ibland och vara så här, det är väldigt, väldigt aktivt på Discord. Och som sagt, vi är en Discord-server med folk från hela världen. Vi går och lägger oss när USA vaknar. Så ibland är det bara så här, man bara, åh herregud, nu ser vi att det bara blippar överallt. Och de är jätteaktiva. Och, det är klart att det kanske är, om jag ska tala liksom som vuxen, att så här, det är klart det hade varit lättare om vi haft ett annat forum, som det här gammelforumet. Så här, ja, men titta här, det är bra. Här kan vi låsa saker, kan vi göra det. Men då får vi inte ett levande engagemang. Då får vi inte ett forum där folk vill vara. Mm.
Då skapar vi liksom så här, här kan ni vara. Och så står vi där med tomt rum och undrar varför kommer ingen hit? Ja, men vi har skapat rum där ingen vill vara. Det är vår uppgift att gå dit där de unga och spelarna är. Och sedan skapa trygga ramar för det. Och jag tror det som säger liksom att när det inte funkar så är det just när liksom företag och andra säger så här, men här ska vi vara. Till exempel när folk säger, vi ska vara på Facebook. Där är de unga spelarna och jag bara, nej, vi, old people, vi är på Facebook. De kids som spelar är inte på Facebook. Vi kan vi lita på, de hänger inte där. Vi kan skapa hur många Facebookgrupper vi vill där, men det kommer vara dött. Det kommer vara vi som sitter och undrar bara, vad är det för fel? Ja, men det är inte här. Det är inte här de är. Ja, just det. Mm. Ja, tack för åldersnojan. Men mera. Varsågod. Yes. Jag måste ta med mig av det lite grann. Ja, men det är fint. Man ska börja i tid. Men Evelina, vad tänker du om just det här med skillnader mellan generationer och hur vi kan hjälpa vuxenvärlden att förstå? Dels det här som er rapport är väldigt bra på att belysa, vad det är man lär sig, vilka kompetenser och erfarenheter man drar av digitalt engagemang och sådär. Men hur hjälper vi dem att förstå det här bättre? Många är ju föräldrar som säkert här inne och det handlar om egentligen är att lyssna på sina barn. Man behöver vara lite fluga på väggen och ta det lite lugnt istället för att liksom vara så här, ja men vad... Egentligen så här, ni ska inte vara med i leken utan ni får liksom observera leken. Men engagera sig liksom i sitt barns spelande. För liksom, ja, vi har liksom fakta på att 9 av 10 barn spelar spel. Och så är det. Så enkelt är det bara. Men intressera så här, vem spelar du med idag? Eller liksom, vad ska ni spela? Och alla de sakerna som är precis som om ditt barn hade gått iväg på fritidsgården. Eller lekt med kompisar från skolan. Det är liksom lika mycket deras verklighet som skolan och liksom IRL-umgänget där. Mm. Så man måste väl liksom vara lyhörd. Man måste försöka förstå. Och istället för att bara vara så här, ah, men det där är på skärmen och där förstår inte jag. Det hjälper inte. Mm. Utan vill ni förstå måste ni vara där och lyssna. Det är inte jättekul att sitta i en ishall bara för att barnen kör ishockey. Precis samma sak är det inte jättekul kanske att sitta och lyssna på när man spelar Roblox. Men det är viktigt. Mm. Och det är också viktigt för barn och unga. Kanske de skulle känna lite mer förtroende för vuxenvärlden och också våga skryta lite mer om sina kompetenser de får. Mm. Om de kände att folk trodde på en och tyckte att det man gjorde var betydelsefullt. Mm. Ja, men det där tänker jag är en viktig roll både som förälder och som vuxen som möter unga att hjälpa till med de här översättningarna. Ja, du är HR på den här Discord-servern med så här många tusen. Ja, men det här och det här och det här är vad det heter i liksom jobbvärlden där du kanske inte har varit än. Mm. Och det här tar oss liksom lite grann över i arbetsmarknaden och den myllan. Och jag tänker på dig, Atte, när vi hör både Evelina och Anna här berätta om det här engagemanget och också rapporten som Futurion har gjort. Vad tänker du från ett futurionskt perspektiv? Vad är de största utmaningarna för arbetsgivare och fackförbund att attrahera de här unga talangerna? Men först, jättebra rapport verkligen och en eye-opener verkligen. Det är ju så här att vi vuxna måste ju skärpa oss rejält. Det är min slutsats efter att liksom ha tagit det. Jag blir så upprörd och ledsen när jag får höra de här ungdomarna känna på det här sättet. Att det de gör och de erfarenheter, de erövrar inte liksom... De känner inte att det är värt någonting. Mm. Och där får vi verkligen skärpa till oss. Och det är inte bara för att vi ska engagera oss som föräldrar. Jag menar, som du säger, vi sätter oss på läktaren i timmar och tittar på när de spelar fotboll, ishockey eller vad det nu handlar om. Men vi ska också ta en stol och sätta oss bredvid när de gamer. Och bara lära oss, och inte bara för att vara engagerade föräldrar för att förstå, utan det är ju världens bästa kompetensutveckling. Mm. Särskilt för oss som är intresserade av engagemang, organisering, nästa generation. Det är där vi ska vara. Våra barn är ju liksom verkligen kraft i det. Och det blir jag lite fundersam över varför vi inte inser. Och sen tycker jag det var väldigt belysande de kompetenser och det man tränar inom
gaming inte minst. Och det handlar ju om, du visar ju på, du hade ju hela listan där med just där erfarenhet av samverkande, gruppdynamik, situationsanpassat ledarskap. Jag menar, vi är alla vi som är lite bekanta med HR, vi kan ju bara sitta och checka av den här listan, va? Och just att kunna hantera olikheter som du beskriver. Hur kan vi göra det här, beskriva den här konflikten med andra ord och så vidare. Så det är många saker som vi behöver erkänna och förstå. Och så, jag vet att det händer en del inom rekrytering, inte minst på det här området. Jag vet att många rekryterare frågar efter erfarenheter från gaming, men det är alldeles för få. Det är fortfarande ganska traditionell, ganska gammal. Ja. Det är fortfarande mycket så att man varit idrottsledare, scout eller värnplikt och så vidare, ganska traditionellt, liksom gammeldags, kanske till och med hierarkiska ledarskapskultur som man fortfarande envist liksom tillber. När vi vet att vi har ett framtida liksom arbetsliv som kommer efterfråga allt annat än kontrollbaserat ledarskap, utan vi går mot det tillitsbaserade, det communitybaserade ledarskapet kanske vi skulle kalla det för. Någonting som slog mig bara, det var också när jag läste rapporten, en helt annan grej. Vilka ledare vi fostrar, hur vi ser på ledarskap. Då är det fördelarna, som det var en ung tjej som berättade, att det var ganska skönt att det var också anonymt. Mm. För hon kunde liksom få auktoritet genom anonymiteten. Det var en auktoritet som hon hade upplevt att hon hade svårt att erövra annars. Mm. För vi bygger ju mycket, vi har ju mycket föreställningar, inte minst vi vuxna, om hur ett ledarskap ska vara. Vi vet ju ledarskapsforskning hur vi liksom, vad vi premierar. Vi premierar kön, vi premierar utbildning och förmågan att ta in ett rum och så vidare. Och det här försvinner ju, och det såg vi faktiskt under covid också, när alla blev små tumnaglar på skärmen. Mm. Vilket ledarskap det blev fokus på. Det blev mer fokus på process och mindre fokus på person. Det här är inte minst ett ledarskap som gynnar mycket många unga kvinnor, skulle jag vilja säga, tidigt i arbetslivet. Så det var bara en reflektion jag gör. Ja, men det är en viktig spaning, tänker jag, där, att man får öva de här färdigheterna och förvärva dem lite inkognito kanske. Och sen så kan man växa i det och omsätta det i ytterligare, översätta i fler sammanhang sen. Men vad tror du då, du var inne lite på det, hur vi behöver anpassa arbetslivet, eller också kopplat till generation genväg. Vad är det fack och arbetsgivare behöver fundera på framåt för att vara relevanta? Ja, nej, men alltså, jag tänker så här, hög lön, det är ju någonting som fack alltid har liksom strävat efter och jobbar mycket för, så det är liksom keep up the good work med på den. Det handlar väl mycket om att jag tror att vi har, däremot så tror jag att inte minst då fackförbundet och fackföreningar har mycket att lära när det gäller just organisering och engagemang utifrån den här generationen och den här gaming helt enkelt. Det är jag helt övertygad om. Mm. Och vi kanske till och med ska kalla liksom, medlemsrekryterare för community managers i framtiden, vad vet jag, kanske får ändra lite lingo också. Så det är väl det jag tänker på, att en utmaning, och att vi kanske också måste förstå att en ganska djupt rotad föreställning är att det är liksom det fysiska engagemanget, det fysiska träffarna och föreningen som är liksom det riktiga. Liksom. Det här digitala engagemanget online, det som du beskriver, anses liksom på något sätt flyktigt och liksom, kanske inte ni här inne, men jag upplever att man möter, det är inte riktigt på riktigt, så att det är på skärmen. Och det är en föreställning som jag tror vi måste brotta ner, för det är minst lika äkta. Och där tror jag är en djuprotad föreställning, inte minst inom de här gammelföreningarna då, som fackföreningar och många inom civilsamhället är. Vi har många år på nacken. Och där kan ju liksom den insikten var det väl många av oss som fick när det var distansarbete under pandemin. Liksom att, ja, men det är på riktigt det här skärmjobbet också. Jag kan göra mitt jobb även på distans, och på samma sätt att översätta det till olika typer av
organisering, att det är lika mycket på riktigt på skärm som runt ett mötesbord. Liksom. Sen tror jag vi har en utmaning. Så en långsiktig trend när det gäller liksom värderingar har ju varit att vi går mot en mer individualistiska liksom värderingar i generationerna. Här har ju fackföreningarna en... måste man så att säga förklara och visa på behovet av kollektiva lösningar, att det fortfarande är tillsammans vi löser problem. Och så om vi tar oss an utmaningar, det finns inte en som har lösningen, och det vet vi mycket i arbetslivet, vi har komplexa arbetsuppgifter numera, det finns inte en som är expert, utan man måste göra det tillsammans. Så att det tror jag att vi har, där finns någonting som vi behöver ta tag i och förklara att det finns, även om vi har en generation präglad av starka individualistiska värderingar, så finns det fortfarande ett utrymme och ett stort behov av kollektiva lösningar. Det är någonting jag reflekterar över. Ja, men tack. Jag tänker att vi fortsätter på det här översättningsspåret och att försöka översätta, och jag vänder mig till dig nu, Anna. För jag tänker här i rummet, så de som sitter och lyssnar och också digitalt, ja, men kanske kommer från lite mer så här etablerade folkrörelser. Man är inte riktigt i läget att kasta sina stadgar över bord och skapa en Discord-server istället och helt ersätta. Men vad ser du för insikter som man ändå kan använda sig av från det digitala för att kunna skapa mer inkluderande, engagerande kultur, även om man är i det fysiska rummet? Har du några sådana guldkorn? Liksom? Ja, men precis som du säger så tror jag inte man ska slänga ut allt det gamla genom fönstret, men jag tror på att man bör faktiskt bygga mot att hur kan vi skapa en symbios i detta? Liksom så här, ha kvar det gamla, men också börja bygga in det nya så mycket med mål. Vill man nå unga människor, så skapa en Discord-server. Ha det som komplement, se till att den är där, den drivs, men också se till att så här, hitta de unga människor som är engagerade i de här frågorna. Sänk ribban rätt mycket. För de ribbor vi har lagt för fysiska mötesplatser och allt sånt där, som du nämnde med när vi upptäckte att vi kan jobba hemifrån, det här funkar utmärkt. Sänk de ribborna och se som att, ja, men hej, du är ung, du vill engagera dig, du är jätteduktig. Ja, men vill du vara moderator på vår Discord-server och driva det här? Ja, men superbra. Jag menar, vi får in frågor hela tiden på vår Discord-server. Hej, jag vill vara admin. Och vi är så här, superbra, jättebra. Vi har ju dock ett så här, eftersom vi är ett företag, så är så här, ja, du måste faktiskt jobba oss och du måste vara 18 plus. Det är liksom, vi har lite lag, lite liksom så här, lite regler för det. Däremot är vi superbra, du kan inte vara admin, men du är supervälkommen liksom att få den här rollen liksom, och snacka liksom vitt och brett på, och få en speciell status på vår server. Superbra. Och det vi ser där är att de unga som får den här blir så här, men vi är superpepp, vi känner oss sedda, vi känner oss hörda. Vårt engagemang, att jag vågade sträcka ut en hand, det blir värderat och inte nedslaget. Liksom. Det blir så här, du kan inte vara admin, men du kan göra det här. Vilket innebär att de pratar väldigt mycket vitt och brett, mycket mer än vad vi gör. Så nu har vi liksom, ibland ska jag bara sitta och vara så här, ja, det pratas jättemycket på vår Discord-server, det är superbra. Och det är de som är engagerade i spel, som driver diskussioner, som också är så här, när någon kommer in och bara, det här är hemskt. De bara, vi har regler på den här servern. Jag bara, superbra. Mm. Och jag ser liksom att här har vi personer som växer i de här rollerna. Så det jag vill skicka med är så här, ha kvar de traditionella mötesrummen för att man kan inte slänga ut genom fönstret, men våga bygga in det nya. Skapa Discord-server, se vad det unga engagemanget finns, ta med det och börja där. Mm. Våga liksom satsa på det lika mycket, kanske till och med mer. All right. Atta, du vill komma med. Jag reflekterar över två saker som du berättar, Anna. Och det första är liksom det här att vikten av att inte minst fackföreningar måste bli liksom lika duktiga. Man är fruktansvärt duktig på att engagera i det fysiska mötet och fysiska mötet. Alltså det är den muskeln vi har tränat i århundraden. Mm. Så nu måste vi träna en annan muskel, och det är ju förstås svårt. Vi måste börja, vi måste bara slänga oss ut i det, tror jag. Det har du rätt i. Men det som utmanar, det är det du berättar. Det är nämligen det som blir så tydligt, att det handlar ju om väldigt platt organisering. Det är platt, och det är ju en trend som vi ser i hela arbetslivet generellt, att vi liksom från industrialiseringens liksom starka pyramider med linjearbete och chef i toppen och så vidare, va? Så börjar liksom de här bli trubbigare organisationerna, för med digitaliseringen går det inte att ha en organisation byggd utifrån industrialisering, va? Så att vi går mot trubbigare och till och med i vissa fall helt platt organisering av arbetet på våra arbetsplatser. Och det i föreningslivet är ju inte minst lika utmanande. Vi som har varit med i den här
föreningen länge. Ska någon ny färsk, nykläckt komma in och få liksom bli mod eller ordförande eller vad det nu kan vara, va? Bara så där. Har ju bara varit med en kvart. Så det tror jag att vi har någonting att göra, för vi har byggt in liksom hierarkier även i våra föreningar och de sitter stenhårt. Om jag får så här, jag håller med i det, för det är lätt man känner så här, men vi har alltid gjort så här, det har alltid varit så här, ska vi ändra detta? Och jag säger ja, vi gör det, vi ändrar på detta. Och genom att säga så här, ja men hej, du är ung, du vill engagera dig på vår Discord-server, superbra, för då ska man säga som att det här är en kompetens, det här är en tillgång, för då behöver inte vi som sitter och liksom i gammal förening eller gammal, vi behöver inte uppfinna, nu har vi etablerat det här uttrycket, ja. Vi behöver inte uppfinna hjulet igen och igen, då är det så här, ja men kör på, gör detta och våga se vad det blir. Om vi har en förening, om vi har en hierarki som varit så här i många liksom föreningar och så, det jag ser som community manager är att de som spelar, de skapar in de här ramarna som vi sätter så här, vad schysst var det här, så bygger de otroligt mycket egna saker som är fantastiska, som är underbara. Och man bara sitter och säger så här, det här kan vi dra nytta av på så mycket olika sätt och se till att de växer. Och det är vårt jobb i det här. Att liksom inte att säga att ni måste göra strax, utan säga så här, jaha, ni gör på det här sättet, vad bra. Då kan vi lyfta upp det på det här sättet. Mm. Våga se vad som skapas och inte vara så noga med att det ska vara i exakt samma form vi alltid har gjort. Evelina, du hade en tanke på det. Jag känner så här, precis exakt densamma. För det är så här, när vi väl säger så här att ja, men du får jättegärna engagera dig, men då är det så här, ja, då kanske det inte var lika sugen längre, för då är det så här, oj, det finns höga krav. Jag kanske inte klarar dem, för jag har aldrig gjort det här förut. Vill ha låga krav. Ja, men precis. För det är så, jag kanske aldrig gjort det här förut. Och då är det svårt att kunna lova att jag kan prestera på det här. Och öppnar man inte dörren för den viljan att vilja engagera sig och utforska det här, då kommer någon gå någon annanstans. Så man missar chansen om man nekar unga att försöka göra någonting för första gången. Ja, men det känns som att vi har en spännande tid framför oss verkligen. Och, jag vet att det är många intressanta initiativ som händer både inom föreningslivet, inom fackföreningsvärlden. Man testar nya sätt och förhoppningsvis så har det här samtalet också kunnat bidra till att ja, men några tankar kanske har väckts. Vi vågar stretcha tanken lite mer. Hem och skapa Discord-servrar och bara se vart det tar vägen. Min avslutande reflektion här från att ha lyssnat på er är att jag tänker att ja, men om vi backar tillbaka till syftet med våra föreningar, vad är meningen med föreningen? Så är det ju ofta de här mötena, att liksom förändra någonting, att bidra, att vara en positiv kraft. Organisering är ju nyckeln för det. Formerna som det där sen tar sig uttryck, det är ju lite sekundärt. Men ibland kanske man råkar befinna sig i en förening där de här två har bytt plats med varandra. Så att organiseringen har blivit överordnad själva syftet och ändamålet. Och det är en viktig sak att fundera på, tänker jag, när man sitter där i sin förening. Vad är egentligen viktigast här? Och jag tycker att ni har allihopa bidragit med väldigt belysande och intressanta exempel och tankar på just det här temat. Jag vill tacka er så jättemycket, både Atte, Evelina, Anna, för era fina insikter här. Viktiga insikter och diskussioner. Jag kommer alldeles strax släppa på en eller kanske möjligtvis två publikfrågor. Men innan dess vill jag tacka er som har följt den här sändningen digitalt så hemskt mycket.